Linus Henriksson, landslagsdebut idag. Vad säger du om matchen? Ja, det är väl så där från våran sida i första perioden kanske, men vi lyckas ju ändå vinna den. Och till andra så tycker jag vi går ut och visar att vi är mycket bättre än i första perioden också. Och sen i tredje så blir det väl kassar åt båda och vinna till slut. Vad är det som gör att ni vinner till slut då? Ja, jag vet inte. Vi lyckades sätta dit några chanser i slutet. Och ja, det är väl, jag tyckte det var en väldigt jämn match faktiskt, så det är väl lite marginaler. Vad säger du om din egen insats? Ja, den var väl sådär får man väl säga. Jag får ju göra två mål i alla fall, vilket är väldigt skönt, men annars så tycker jag väl lik sådär. Du hade ett stolpskott i första situationen. Ja, exakt. Jag får en perfekt dropp från Isak där och vågar och skjuter. Och den tar väl stolpen och går in bakom målvakten, så det var väl nära, men de kom ju sen ändå i kassarna, så det var skönt. Vad kan du säga om dina två mål? Ja, det första är väl, de står och sover i Schweiz-försvaret och Jocke drar den diagonal genom deras box och jag drar till direkt och den sitter. Och andra målet, perfekt spelvändning skulle jag vilja säga. Hajo till Isak, Isak till mig och två mot en och jag skjuter själva i mål. Så. Hur är det att spela internationell innebandy då? Jo, det var väldigt kul faktiskt måste jag säga. Det märks ju att det är högre tempo och mer och sånt än man är van vid kanske, men det var kul. Det gör jag gärna igen. Då gratulerar vi till en lyckad landslagsdebut. Ja, tack så mycket.